champagne and the fireworks all through. Here we are, me and you, feeling lost and feeling blue. It's the end of the party and the morning seems so gray. Dags för 2015 års första bingolotto. Det firar vi med dubbelt så många färgfemmor i lådpaketet och en kavalkad av spännande vinster i bingon. Olika bilmodeller, olika semesterresor och olika kontantbelopp. Och allt dubblas med dubbellotten. Allt kan hända. Alla kan vinna. Bingolottos nyårskväll presenterades av Volkswagen Personbilar, Fritidsresor, Blue Couples, hotell för par, cdon.com, näthandel sedan 1999, och Mio, möbler och heminredning i 65 butiker och på webb.